Hej och välkomna till dagens kurs i stamp med moi, Leroy och Joakim, min lärjunge. Idag ska vi gå igenom steg som cykelpumpar och läggpåse. Men först börjar vi med bara ben. Enkelt stampande. Stamp, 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 stamp. Stampa, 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 stampa. Stampa. Det är alltså bara ben. Och den så finns det den lilla bollen. Gå till så här. Liten boll. Liten boll. Tänk på att ha gunget i knäna. Höger, vänster. Höger, vänster. Höger, vänster. Stor boll. Stor boll. Bägge bollar. Här har vi bägge bollar. Funkar mycket bra när vi har maffia. Ja. Och den så har vi plocka äpplen. Plocka äpplen på det här viset. Sen plockar vi svamp. Svamparna kommer. Plocka äpplen. Plocka svamp. Här har vi övergången. Plocka äpplen. Plocka svamp. Mycket lätt. Plocka äpplen. Och den har vi cykelpumpen. Mycket lätt. Går du göra på sidan? Intensivt. Och pumpa. Nu kommer vi igång och lär oss. Tvätta tvätten. Tvätta tvätten. Tvätta tvätten. Och stumpa. Välkomna till del 2. Den svåra delen. Där vi går lös riktigt psykedeliskt. Vi börjar med att visa svåra pingismoven. Fortsättning följer grejen, okej? Okay. Här har vi. Som följer. Vi servar psykedeliska ögonen och börjar gå loss. Gå loss och spela pingis, serva. Där har vi den. Ja, mycket. Serva pingis. När man har lärt sig serva, när man har lärt sig pingis, alla de lätta sakerna, så kommer rasta hunden, va? Gå till så här. Inget svårt alls, eller hur? Så här går det till. Men, som en riktig psykadel, i psykadelisk anda, måste ni klappa hunden först. Klappa hunden. Klappa hunden. Gå till nästan som pingis. Men tänk på att ni ska rasta den samtidigt som ni klappar den. Och klappa och rasta hunden. Mycket lätt. Rasta hunden och klappa hunden. Alltså. Klappa hunden. Klappa hunden. Handen bakom ryggen. Klappa hunden. Och rasta hunden. Efter hunden så har vi då kossan och tjuren. Mycket svåra moves. Man får tänka på att ha gunget i knäna. Och i sidled. Sätt av axlarna. Mjölka kossan. Här har vi det. Alla vi kan det. Mjölka kossan. Jag har sen mjölka kossan. Kossan tjuren heter det. Är det en kossa med så är det även en tjur med, eller hur? Gå till så här. Tänk på ögonbrynen och knäna. Ögonbrynen. Fast bestämd blick. Mot den ni dansar med. Mjölka. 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 Där är jag. Mjölka kossan alltså och tjuren. Sista delen i det svåra. Det är alltså Tjernobylbarnet. Med handen i nacken.